Vi står i Larsmo centrum tillsammans med stadsdirektör, eller heter det kommundirektör, Gun Kaptens. Skryt på Larsmo, varför är det här ett bra ställe till bo och leva? Larsmo är ju en ganska liten kommun med drygt 5200 invånare. Vi är ju en skärgårdskommun, vi har nära till vatten överallt, stora fina skolor och vi vill ha välmående invånare, så då har vi satsat mycket på det här boendemiljön och också på att öka aktivitetsmöjligheterna i kommunen. Här bakom oss så ser vi ju nu det här nya biblioteket bland annat, och där kommer ju också den nya social- och hälsovårdsmottagningen, så att det blir en ny punkt här nu bakom oss för kommuninvånarna att få sin service i framtiden. Jag tycker inte att vi kan säga att vi har någon fråga som delar kommunen. Det är nu hemskt sällan vi har röstat i vårt fullmäktige, och det tycker jag också har varit en styrka. Ja, jag hoppas att vi igen kan se ett högt röstetal i Larsmo. Vi brukar ligga i topp i landet. Om jag minns rätt så var det Grankulla som spöade oss här senast. Och vi ska igen ligga i topp i Larsmo, så jag hoppas att alla går och röstar. Bra utmaning till Grankulla där.